I det här projektet så undersöker vi vilka växtföljder man kan ha i Sverige i en ekologisk växthusodling. Och just nu så håller vi på att plantera vår fjärde gröda för säsongen och det är olika sorters bladgrönsaker. Och tidigare under växtföljden så har vi haft sockerärt som har varit vår gröngödslingsgröda och sen har vi haft gurka som är huvudgrödan för året och efter det har vi haft japansk rättika och vinruta och nu har vi då alltså bladgrönsaker. I det här projektet undersöker vi framför allt hur mikrolivet ser ut i marken och hur det förändrar sig beroende på vilken gröda och vilken växtföljd vi använder oss av. Så vi tittar på vilken diversitet vi har av mikroorganismer, vi tittar på vilka arter vi har, vilka bakterier och svampar exakt och vi följer sjukdomsalstrande mikroorganismer och ser om det uppförökas. Vi tittar också på den mikrobiella aktiviteten på hela mikrobiella samhället. Och vi tar jordprover både före och efter varje gröda för att kunna följa detta under året så man ser på en dynamik över årets gång. 2018 röstade EU igenom en ny förordning för ekologisk produktion. Den kommer träda i kraft något försenad den 1 januari 2022. Det innebär förändringar för ekologisk odling i växthus i Sverige. Det som odlas i växthus måste ha markkontakt för att certifieras som ekologiskt. Och växtföljd i växthus är en viktig del i den nya förordningen. Alltså det här är ju av väldigt stor betydelse för ekologiska odlare som har grödor i växthus. Och då gäller det i synnerhet gurka, tomat och även sallad. Det här nya regelverket påverkar ju på så sätt att alla som startar nya odlingar måste anpassa sig efter det nya regelverket och det innebär att man måste tänka innovativt. Det gäller i synnerhet med tanke på att vi måste trycka in fler grödor i en relativt kort svensk odlingssäsong. Och det innebär också att vi måste göra det på ett sådant sätt så att vi minskar uppförökning av växtföljdssjukdomar. Den stora skillnaden för odlarna nu med regeländringen kommer att vara att man behöver ha en växtföljd. Och det innebär att man måste korta ner på tiden för huvudgrödan något. Så att vi ska ha tid att odla fler grödor under årets gång. Så det är någonting som vi också arbetar en del med, vilken timing man behöver för att förbereda för att kunna sätta ut plantorna i god tid. Det kan ju bli en ganska stor ekonomisk effekt av att man drar ner på sin huvudgröda för det är trots allt den man tjänar mest pengar på under året. Så de grödorna vi har valt i vår växtföljd nu är ju till också för att de ska kunna skördas och man ska kunna få en ekonomi i det man gör. Stora ändring för vissa odlare är ju också att de måste odla i jord nu. Innan kunde man odla i substrat, i ekologiskt substrat. Nu gäller det att odla i mark som står i kontakt med alven. Det är den stora skillnaden för vissa odlare i alla fall. Inte för alla. Det finns redan odlare som har de här betingelserna att odla i mark. Man kan egentligen säga att den viktigaste delen av en växtföljd är att man ser till att marken mår bra. För det kan man inte förändra. Det är väldigt, väldigt svårt att hantera en växtsjukdom som redan finns i marken. Det enda sättet att bryta det är att byta gröda. Så vill man kunna odla sin huvudgröda år efter år så är det jätteviktigt att man ser till att det inte blir ett förhöjt sjukdomstryck i marken. Just nu så planteras ju bladgrönsakerna, bladsenap, mitsyna och tatsoi. Men de här växterna tål frost. Så att det är meningen att vi kanske hinner med en skörd innan jul. Sen ska de stå kvar oavsett hur vädret utvecklar sig. Så även om det kommer en frostknäpp eller snö så kommer de stå kvar fram till mars. Och vi har sett att de här kulturerna klarar sig väldigt bra och att de kommer igen. Så att vi räknar med att vi har 1 till 2 skördar även fram på vårkanten.